Varmt välkomna allesammans som finns där ute digitalt och varmt välkomna ni som sitter här fysiskt i salen här i Stockholm. Varmt välkomna till konferensen Eftersatta bostadsområden, glappet mellan myndigheternas åtgärder och frivilligorganisationernas insatser. Den här konferensen den arrangeras av Centralförbundet för socialt arbete. Jag som står här, jag heter Cecilia Sjölander och ska moderera den här eftermiddagen. Till vardags, då jobbar jag på stiftelsen Allmänna Barnhuset som generalsekreterare. Centralförbundet för socialt arbete, det bildades för över 100 år sedan, nämligen 1903. Och det var ett sätt att samla olika föreningar för att hitta olika lösningar på den sociala frågan. Man har satt socialt arbete, reformarbete inom socialpolitik på den högsta agendan genom de här 100 åren. Idag så arbetar verkligen CSA för att bidra till en utveckling kring ett framgångsrikt socialt arbete. Och CSAs mål är bland annat att sprida den här kunskapen, bland annat genom att ge ut böcker, göra olika typer av publikationer, arrangera konferenser, till exempel som den som genomförs idag. Men också att hålla kontakter med utländska forskare och organisationer. Det står också på dagordningen. Men man kan också säga, om vi tittar tillbaka, att det är några frågor som har varit i fokus. Det handlar om fattigdom, det är bostadsfrågor, det är missbruk, det är barn som far illa eller barn och äldre människor som befinner sig i olika riskmiljöer. Idag, då är det den 15 mars. Det är en liten speciell dag som vi ska fira här tillsammans. Det är nämligen internationella socialarbetardagen och den firas alltid den tredje tisdagen i mars. Det är World Social Work Day. Och det är just med den anledningen som vi arrangerar den här konferensen. Ni vet ju att eftersatta bostadsområden som vi ska prata om idag, det har ju fått många benämningar. Och man kan också konstatera att idag så kommer ni få höra alldeles strax som en föreläsare att det verkligen har olika namn. Polisen har olika namn, för de delar upp i olika kategorier. Det ska ni få höra mer om. Och bland de här särskilt utsatta områdena så finns de ofta i närheten av flera av de större svenska städerna. Vi kommer prata om segregation, vi kommer prata om arbetslöshet, om låga inkomster, om skolresultat den här eftermiddagen. Det är alltså ett oerhört spännande och ett innehållsrikt program som vi ska få möjligheten att ta del av. Det blir några korta föredrag, någon fråga, ni ska få se en film och dessutom så ska vi ha ett intressant panelsamtal som vi avslutar den här dagen. Så idag sätter vi fokus på: hur kan samhället lösa glappet mellan behovet av strukturella och socialpolitiska insatser och förlitan på frivilligorganisationerna som gör väldigt goda insatser? Och jag ska börja och hälsa en person välkommen, en central figur i CSA. Det är vår ordförande Hans Svärd. Han är inte bara ordförande, han är också socionom. Han är seniorprofessor i socialt arbete och verksam vid Lunds universitet. Hans har medverkat i många forskningsprojekt, skrivit många böcker, läroböcker, både i socialt arbete och kring sociala problem. Du tittar mycket på villkor och förändringar. Så Hans Svärd, varmt välkommen att inleda den här dagen och dessutom att presentera väldigt spännande resultat från en studie som heter Tower Hamlets Poverty Review. Varsågod. Tack så mycket, Cecilia. Det är ju den internationella socialarbetardagen och den är ju viktigare än någonsin. I år, om man tänker på CSA, tillkom ju väldigt mycket när det gällde barnens situation
i början av 1900-talet. Man såg att fattiga och barn drabbades hårdast av krig och andra typer av kriser. Så vi får ju rikta våra tankar österut idag, verkligen. Syftet med dagen är att lämna viktiga budskap till regeringar och myndigheter. Och temat är ju, som Cecilia berättade, hur vi löser situationen i eftersatta bostadsområden. Regeringen har lovat att vända på varje sten när det gäller gängkriminaliteten i de områden som polisen har klassat som särskilt utsatta. Vi kommer att visa idag att det finns en lång rad andra scener och grundbultar som måste vändas för att komma till rätta med situationen i något vi kallar för eftersatta bostadsområden. Om man söker idag i olika databaser, det finns ju på Kungliga biblioteket och det finns Retriever Research, de här gamla fantastiska databaserna, så får man ju en lång, lång, lång rad träffar om det. Och det har egentligen har ju det här förekommit, alltså kritiken mot förorten har ju förekommit egentligen sedan miljonprogrammet var färdigbyggt. Jag tar några citat här. Problemen byggdes in i Rosengårds betong. Ni har blundat för förortens problem. Vi i förorterna känner oss maktlösa, svikna och övergivna av alla politiska partier. Extremt dåliga skolresultat, sämre ekonomiska förhållanden, trångboddhet, narkotikahandel och ungdomskriminalitet har blivit förortens vardag. Rinkeby används som slagträ globalt. Trump hade rätt. Kravallerna i Rinkeby har blivit världsnyheter och utnyttjat av flera högerextrema sajter som argumenterar för att Trump hade rätt i sin kritik i Sverige. Och så vidare och så vidare. Polisens kategoriseringar av områden. Svenska polisen har ju sedan 2015 listat bostadsområden som utsatta. Det handlar om ett 60-tal områden i de tre kategorierna. Utsatta område, riskområde samt kategorin särskilt utsatt område. Bland de särskilt utsatta områdena finns flera i eller i närheten av de större svenska städerna och de tillhör miljonprogrammet. Jag ska säga något väldigt kort om bakgrunden. Göra en tillbakablick på svensk bostadspolitik. Sverige hade ju efter andra världskriget en av de sämsta bostadsstandarderna i hela Europa, trots att vi hade undvikit kriget och inte blivit sönderbombade. En stående fråga i alla valdebatter på denna tiden efter kriget till Tage Erlander var: vad skulle du rekommendera två unga människor som vill sätta bo och skaffa barn? Och Tage, han slingrade sig och sa att de fick vända sig till bostadsförmedlingen. Men bostadsförmedlingen hade ju årtal av väntan på att man skulle få en bostad. Så läget var ju kritiskt. Och regeringen beslöt ju att om miljonprogrammet som pågick åren 1965 det skulle pågå till 1974. Egentligen var det väl inte riktigt slut för 1975 då man byggde över 1 miljon bostäder.
Samtidigt inträffade ju en sak när miljonprogrammet var klart. Det var att Milton Friedman fick Nobelpriset i ekonomi 1976. Och han talade ju, fick ju stort inflytande i många länder. Han talade om avregleringar och marknadsanpassning. Att det löste det hela, det löste det bäst. Men vi vet ju idag att det kanske har löst en del problem. Men de här grupperna som det sociala arbetet arbetar med, fattiga barn, utsatta barnfamiljer och så, det har inte marknaden kunnat lösa deras situation. Sen har vi haft en rad kriser som har försvårat situationen. Oljekriserna på 70-talet, bank-, finans- och fastighetskriserna 1990-1994 gjorde stora förändringar i den svenska bostadspolitiken för att minska kommunens utgifter, och det har inneburit stora, stora ekonomiska och geografiska skillnader i Sverige idag. Sverige är ju ett segregerat område. Vi har, CSA har kontakt med en gammal organisation som bildades 1884, heter Tornby Hall, och har alltid legat i ett utsatt, som polisen skulle kunna säga, ett utsatt område i London. Och de har gjort en stor fattigdomsundersökning. Som jag sa så bildades Tornby Hall 1884 i ett område som hade fattigdom, kriminalitet, sjukdomar, social oro, strejk, smuts, bristande renhållning. Och idag är det ett område som sträcker sig österut från Tower of London och inkluderar en större del av East End. Och det är ett av de mest utsatta stadsdelarna i London som kännetecknas av stora problem. Några kännetecken, och det kan vi, alltså det är ungefär likadant, de här kännetecknen är ungefär likadana som de svenska, de särskilt utsatta områdena som polisen. Det är låga löner jämfört med andra av Londons stadsdelar, hög andel arbetslösa, hög andel fattiga, ungdomsproblem, fysiskt eftersatta och så vidare och så vidare. Vad de har gjort däremot i denna stadsdelen, det är att man vänder på många stenar. Ett 40-tal aktionsforskare har med hjälp av olika workshoppar och invånarpaneler belyst de fattiga invånarnas synpunkter och identifierat möjliga lösningar enligt invånarna själva i Tower Hamlets. Det finns flera skäl, menar vi. Vi har ju diskuterat detta inom CSA som talar för den här typen av medborgarpaneler. Grupper som inte annars kommer till tals får yttra sig och säga sina meningar. De får säga hur aktiva samhällsproblem ska lösas. Invånarna blir inte bara nonchalerade av makten, eller förbesedda eller svartmålade. I Tower Hamlets undersökning hade 3/4 av deltagarna, 73%, en årsinkomst på mindre än 1480 pund per månad. 3 av 4 kom från en etnisk minoritetsbakgrund. 31% hade ett annat språk än engelska. Det talar vi om idag i Sverige också, om svenskläsa områden. Över hälften var hyresgäster i social housing, som hur mycket trångbodda. Vi har ju inte det systemet med social housing i Sverige, men det innebär att man bygger
bostäder för fattiga, ofta i billiga områden i utkanten. Däremot har vi något annat som heter sociala kontrakt i Sverige. Resultaten vad de boende ansåg, man hade ju också, alltså dels var det ju professionella forskare som deltog, men sen hade man ju också skolat upp ungdomar som talade med ungdomar, och som man talade om medborgarforskare där som samlade in uppgifter från de boende. Och det allra viktigaste i de här medborgarpanelerna, det var att man ville ha en fysisk upprustning av bostäder, omgivningar och miljön. Det var ofta förfall, det var då hissar fungerade inte. Trångboddheten och maktlösheten att inte kunna känna, välja bostad var ett annat stort problem. Man var inlåsta, man hade ingen riktig valsituation. Segregationen var ett problem. Man, alltså, de här önskade ju ett mer integrerat samhälle. För hur skulle man kunna bli integrerad om det är engelskspråkigt och man träffar inte så många människor som bor där? Det var brist på ungdomsgårdar och föreningslokaler och samlingsplatser. Besvärliga ansökningsprocesser när man sökte hjälp av myndigheterna. Man tvingades vända sig till många, många olika myndigheter. Och till slut tröttnade man. Man hade haft svårt att få kontakt och veta hur samhället fungerade. Och många trodde att myndigheterna hade en dold agenda, att man inte ville hjälpa dem helt enkelt, utan man gjorde allt för att slippa att ställa upp. Man upplevde också ett bristande förtroende från omgivningen, från det övriga samhället. Och många kände fattigskam. Alltså det var, i Storbritannien talade man ju som i Sverige om att varenda krona ska gå till det de behövs. Och det gällde att ta sig kragen för de här fattiga och rusta upp sig skulle det ordna sig. Men det är ju alltså inte så lätt om man är ny i landet, inte har bott där så länge, har en rad andra problem. Och det här med att man skämdes för det gjorde ju också att man hade väldigt svårt att söka hjälp och tala om detta. Det här med det finns ju väldigt mycket skrivet av det, bland annat av en svensk forskare som heter Bengt Starin. Och det innebar ju att man sällan då sökte sig till andra grupper. Så det var en central fråga det här. Så det var ju, alltså egentligen var det ju, man var väldigt många var ju oro, alltså trångboddheten var ju ett uppenbart problem, och många var ju oroade för trångboddhet. Ja, nu ska vi se, det var inte det. Vi ska gå tillbaks till den. Den levde den saken. Så det gjorde ju att, och jag tror alltså att ser man här i Sverige så är ju, alltså sen var man ju också rädd för myndigheterna. Man var rädd för socialtjänsten. Och istället för att söka hjälp så inneslöst man sig väldigt mycket i sig själva. Man hade svårt att tala med gelikar. Och föräldrarna var ju ofta jätteoroliga för ungdomarna, därför att de ville ju ha lite luft, de ville inte sitta hemma hos föräldrarna, och sökte sig ut i området, och det innebar ju hela tiden att det skapade en oro hos föräldrarna, och de var väldigt inlåsta i sig själva. Vi tror ju när det gäller Sverige så är ju så att de här områdena som har utpekats i Sverige
De ligger ju i närheten av de större svenska städerna. De tillhör miljonprogrammet. Och det är möjligt att polisen har skäl att tala om utsatta områden. Men alltså man vill, alltså i Storbritannien, i London, vill man inte anta den här retoriken riktigt, utan man, alltså den här vanliga retoriken, utan man talar istället om områdena som eftersatta, och man kämpade för att få detta etablerat. För det är naturligtvis stor risk för att, om man använder polisens definitioner, att områdena stigmatiseras genom att diskussionen tar sån ensidig inriktning på brottsligheten i området. Och jag menar, går vi in och tittar så har det ju fått stor utrymme i massmedierna, detta med de utsatta områdena. För det är ju, alltså det är ju en massa andra problem, alltså det är ju, de är ju inte, de här områdena är ju inte bara hög brottslighet, utan fattigdomstalen är höga, det är stor trångboddhet, det ställer socialtjänsten inför stora utmaningar när det gäller barn- och ungdomsvården. Sen är det ju också, det görs ju mycket frivilliga insatser av frivilligorganisationerna i dessa områden. De har ju fått, när staten har dragit sig tillbaks på 1900-talet, 1990-talet, så har ju frivilligorganisationer ryckt in. Och många gör ju, om vi går ut och tittar på de här områdena i Rosengård, om vi tittar i förstäderna till Stockholm, så gör frivilligorganisationer en stor insats. De är ute, de jobbar, socialtjänsten jobbar intensivt i dessa områden. Men vad som gäller idag, det är ju att frivilliga organisationer kan inte bedriva strukturella insatser, och mycket av de här problemen är ju av strukturell art. De behöver ju angripas med andra medel, med en bättre bostadspolitik. De behöver upprustas. Man behöver skapa större jämställdhet. Det är ju stora skillnader på alla variabler i dessa områden när det gäller levnadsstandard, medellivslängd, när det gäller sjukdomar. Man kan räkna ut väldigt, väldigt mycket av detta. Så lite grann, vi har ju gett den här konferensen namnet, alltså vad som händer i glappet mellan myndigheternas åtgärder och frivilligorganisationernas insatser, och det är det vi ska studera idag. Och så har jag tittat på klockan och försökt att hålla tiden riktigt, Cecilia, och du hade någon fråga du ville ställa på slutet. Hans, du har hållit tiden jättebra. Jag blev väldigt nyfiken på när de medborgarpanelerna som genomfördes. Många förslag finns där. Ja. Men vad hände sen? Ja, det är väl. Nu gjorde de ju denna undersökning förra året. Ja. Och det är ju, och det tar ju, alltså det är klart att det tar väldigt lång tid, men det har väl inte hänt så mycket ännu faktiskt, va? Men de här resultaten, man har ändå skapat paneler, man vill att lyssna in röster, man har fått väldigt konkreta förslag. Fanns det en plan när man gjorde studien hur man skulle gå vidare, eller var det bara, oj, vi vill öppna upp dörren till att lyssna till medborgarna? Ja, jag tror att det är viktigt. Alltså jag tror en sak är viktigt, att få medborgarna aktiva. Mm.
i den här situationen. Det är ju helt och hållet så. Det är ju, alltså det var väldigt få som gick till valurnorna och röstade. Mm. Man hade svårt att göra sin röst hörd. Man hade svårt att sammansluta sig andra, som i andra organisationer, och ställa krav på myndigheterna att det måste hända någonting. Mm. Därför att det är ju alltid så att det är andra grupper som har ordet sin makt och sätter upp agendan. Men jag tror att om man lyckas jobba långsiktigt med de här frågorna, så tror jag att och återkomma och inte ge tappt, så tror jag att det kan ge kanske resultat. Ja. Men vi vänder inte. Men jag tror att det gäller då att vi måste vända på många, många, många fler stenar än bara skottlossningarna i områdena. Det behövs andra muskler och större insatser för att klara upp det här. Tack så jättemycket, Hans, för att du berättade om själva syftet med dagen, men också presenterade den här intressanta studien. Vi har mycket att fundera på framåt. Absolut. Tack.